sa 23. Då har jag fyllt. Att vara uttagen till Davis Cup-laget och representera mitt land betyder extremt mycket för mig. Ska man mer uppföljt eller? Tjena, Isak Arvidsson här. Jag är 24 år, kommer från Båstad. Jag är en del av svenska Davis Cup-laget. Att få representera Sverige i Davis Cup, det är en väldigt stor ära. Att få vara med i Davis Cup och representera Sverige är ju det största man kan vara med om. Du har rätt, jag är reserv. Jag kan inte säga, kom och kolla på mig på bänken. Att spela i Båstad har alltid varit det är en stor tradition för svensk Davis Cup-laget och vi är unga spelare så hoppas vi kan få se oss mer i framtiden också. Extremt roligt. Skitkul. Bra killar. Mycket bra ledare. Bra harmoni. Det är skitkul. Och sen är det lite mindre antal killar som är med också. Om man tar ett fotbollslag där det är 20 stycken så jäkligt många håller reda på. I det laget brukar kanske vara mellan 5 och 7 stycken med. Mycket lättare att få alla får sin tid ordentligt som man hinner behandla dem. Du har Jocke Nyström till hjälp. Vad det betyder att ta Jocke Nyström med sig, egentligen det säger väl allt, en vinnare på spåret. Har man vunnit på spåret, då det var det jag var ute efter lite och Hellberg kunde inte. Och Strandberg kunde inte heller. Och sen blev det liksom, det blev Jocke. Det var han som var över vinnare på spåret. Så det är såklart, han kan allt, vet allt. Vad tillför han tennismässigt? Allt. Ja, men jag tycker vi matchar varandra ganska bra. Vi har ju mycket erfarenhet och är väl ganska på det klara med vad som behövs för att vinna matchen och få killarna att prestera på topp. Är han rolig? Han är förbannat rolig. Trots att han är norrlänning. Är Fidde rolig? Fidde är ju smålänning. Jag känner många smålänningar. Inte så många som är roliga, men Fidde är väl sådär halvrolig ibland. Until now it's very nice. We have a great hotel. It's a great view. The weather is unbelievable, so we're really lucky with that. And also today I practiced for the first time on the center court. Great stadium. So far no complaints. Ja, det finns väl inget större egentligen för en svensk tennisledare än att få komma till Båstad och det Davis Cup man är uppvuxen med det hemma på mormors svartvita tv när man såg Lundqvist och gänget spelade Davis Cup på 60-talet. Så att sen få komma hit med ett ungt DC-lag och vara ledare är otroligt stort. Vad tycker du om arrangemanget? Väldigt bra, som vanligt i Båstad. Tennis i Båstad är perfekt. Har du varit och sett Davis Cup här tidigare? Ja, Janne Lundqvist och Försmitt till exempel. Har du lite jämförande? Björn Borg. De är inte riktigt lika bra idag, men de spelar bra ändå. Bra. Härligt. Jättebra tycker jag. Roligt med så mycket folk. Ja. Och sen om stämningen? Ja, är helt underbar. De andra har ju bättre hejarkar. Och så är de stämningen på läktarna. Är det något att jämföra med dåtidens Davis Cup-matcher? Ja, det är ju faktiskt så. Publiken är bäst. Mycket sol, mycket publik, trevlig stämning. Det är varmt och det är skönt och det är roligt att titta på det. Mycket trevligt, alltid trevligt i Båstad. Kul att det är Davis Cup här igen, jag har varit där på 80-talet. Så det är jätteroligt igen. Är det samma, lika bra stämning nu? Ja, så tycker jag. Sverige är ju inte lika bra längre, men det är nog många som är här. Det är kul. Det är faktiskt en av mina
ledarfilosofi att man måste kunna jobba på alla nivåer. Och det ingår det att tvätta eller laga en spaghetti bolognese eller vad som helst till sina spelare. Nu har vi fått för lite kotte till banketten ikväll. Så vissa får vi gå med i bara överkropp under. Det är ju så här rätt snyggt. På vissa alltså. Jag föredrar att jag har kotte. Det tror jag folk föredrar också att jag har kotte. It's still beautiful and the weather is great and we were expecting a little bit more cold maybe, but it's been fantastic and it's a beautiful place. I knew that before already, with always great people, and I enjoy being here.